Inte så långt ifrån den väldiga högen ligger Skalunda kyrka. Egentligen är den i sig själv en utsökt liten byggnad. Men, den kom att råka hur illa ut som helst genom den förödande restaurering den drabbades av för 100 år sedan. En restaurering som gav den sin nuvarande trista och gråa interiör. Ja, kan man säga något annat än så? När man får höra att vid det tillfället så bröts både det vackert målade valven och triumfbågen ned. Och ett cementgolv lades in och pärlspontade bräder fick bilda ett nytt tak. Det är med sorg i hjärtat som jag måste säga det här. Men en sak där inne stämmer besökaren alltjämt till helig andakt. Och det är där vi nu just är placerade. Och det är porten och det är dörren mot väster, den så kallade Dalbodörren. Här ska ni få höra. Det var ju så att när den nya läran om vite Krist nådde våra landamären så skedde det liksom i etapper. Dalsland låg ju vid sidan om den stora allfarvägen och därför dröjde det längre innan kristendomen nådde dit. Här i Västergötland, här byggdes alltså kyrkor tidigare än i många andra trakter. Sålunda så förunnades dalslänningarna inte nåden att få höra Guds ord, då folket ute på kollan gavs den möjligheten, till exempel här i Skalunda kyrka. Då ordnade man kyrkresor till sjöss från Dalsland. Man rodde över de stora vattnen. Men det var sannoliken inte nästgårdsväg. Man har gjort en beräkning och kommit fram till att om man ror 5 kilometer i timmen så skulle en sån resa kräva 4 timmar fram och 4 timmar tillbaka. Alltså 8 timmars rodd. Plus då vägsträckan för var och en att gå före och efter rodden. Ja, detta var väl om något vad skriften säger om dem som längtar efter ordet som hjorten till vattenbäcken. Dalbodörren här nu, den har alltså sett skaror komma och skaror gå. Lyckliga ungdomar och förnöjda åldringar har vandrat genom den här dörren. Stärkta till kropp och själ har de färdats hem igen. Men den gamla dörren har mer än så att berätta. Ja, den har till och med något förfärande att berätta. Århundradena har hunnit bli många sedan det hände. Ja, egentligen vet man inte med bestämdhet när det hände. Men att det hände, det berättar ännu stormen om när den far våldsamt fram. Efter många antaganden och sammanställningar har man kommit fram till att det måste ha hänt så där i mitten på 1200-talet. 16 båtar hade lagt ut från Dalslandssidan. Säkerligen var det 3, 4, 5 i varje båt. Och då kan vi ju räkna ut hur många kyrkbesökarna från Dal var den här söndagen som ville sitta vid prästens fötter i Skalunda kyrka och höra Guds ord. Det blåste väl inte så farligt när det begav sig iväg, men allt eftersom ökade vinden. Under det prästen predikade var det säkerligen många mammor och pappor också förresten som oroligt kastade sina blickar mot fönstren. Ty för varje ögonblick köt vindilarna allt mer. Så var då tjänsten slut och man begav sig ner till båtarna. Men det såg inte bra ut. Vad skulle man göra? Här kunde man ju inte stanna. Hur skulle detta gå? Alla steg dock i sina båtar. Man litade på prästen. Det måste gå. Och nu lade de 16 båtarna ut från land. Gode Gud, hördes många sucka. Ja. Sen vet vi väl knappast något mer. Stormen hade nu gått över till orkan. Orkanen är inte att leka med. Den låter inte överrösta sig med rop och skrik. Vid sådana tillfällen är människan liten, mycket liten. Ingen i hela kyrksällskapet kom hem. Detta berättar Dalbodörren i Skalunda kyrka.